Nu blir det en krämig linspasta med soltorkade tomater. Jätteenkelt att göra, ännu godare att äta. Börja med att fräsa en finhackad gul lök och två rivna morötter. Och de ska fräsa tills löken är mjuk och lite genomskinlig. Och nu är det bara att hälla ner resten, vilket är 2 matskedar tomatpuré, 8 soltorkade tomater som jag har hackat, en burk krossade tomater, 400 ml, 2 deciliter grädde, nu tar jag havregrädde här, 4 deciliter vatten, en grönsaksbuljongtärning och 2,5 deciliter torkade röda linser. Och det här ska koka upp och sen ska det sjuda i ungefär 10-15 minuter tills linserna är mjuka. När linserna är mjuka så är det bara att salta och peppra. Du kan servera den här linssåsen som den är med pasta, men jag gillar att mixa den lite med en stavmixer så blir det ännu krämigare. Om såsen känns för tjock är det bara att späda den med lite vatten. Vänd ner kokt pasta i linssåsen. Så där, en krämig linspasta med soltorkade tomater som tog inte mindre än 15 minuter. Nu ska jag bara strö över lite mandelparmesan och basilika. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal Vego, och fler recept hittar du som alltid på vegomagasinet.se.